med All In här i 100% dans i Party Station. Och jag har ju fått lite gäster hit i studion och ena gästen, Kerstin, hon vill skicka en låthälsning till Maria i Hedemoren. Så här kommer Allan Jäksen med låten Chatta Hause till Maria i Hedemoren. Precis. En filmkväll. Ska jag se ryggen på kidan?